nu är klockan typ 9:30 och vi ska gymma. Idag är det den 11:e, va? Ja. Ja. 20 gick till och med klockan 20:10. Kom precis till Nybro. Jag tänkte köra lite ben idag och rygg. Så det blir lite benpress och lite enklare ryggövningar. Och sen ska jag även köra någon mark. Jag hoppas att jag är fit for fight. Annars blir jag det snart. Jag börjar känna mig lite krasslig i kroppen, det är inte bra. Men nu kör vi. Yeah.
Vad är det för lampan eller? Ja, men hjälp mig upp där då. Nej, men kicka till! Jag vet inte hur det här är. Alltså, jag är rädd för att slå över. Men jag vet! Du har ju en hel vägg här. Lars-Olof. Upp då! Det blir så jävligt. ÖB bara, ja, vad gör de? Kom igen, ja! Det där var ju sjukt. Alltså. Det där ska jag ha med. Det där är helt sjukt. Där såg ni mitt utbrott. Ja, återigen så är jag lite lätt skakig när jag håller stativet här nu. Det syns. Ja, det blev ett par stabilizer där med. Klockan är 11:15. Och ja, kort och gott, jag hoppas att ni tyckte det här var kul att kolla på. Kommentera gärna om ni vill ha såna här. Och följ mig på Insta och Snap. Allting finns nere i description här nere i beskrivningen. Kommentera om ni gillar, för att visst det är lite svårt att filma och så här, men vi tycker ändå det är fan kul. Ja, det är det.
Sen vissa grejer är man ju inte proffs på. Nej. Men man blir bara bättre och bättre och starkare och ja, som jag skrev i den förra vloggen, jag och Micke, vi tränar ju för två helt olika saker. Så att våra sätt att träna på är ju väldigt olika. Men ja, så är det. Nu ska jag hem och duscha och äta. Ja. Och imorgon ska jag plugga för att... Säg liksom inget mer. Det behöver du. Oh ja. Men ja, som sagt, gilla, kommentera, dela gärna kanalen och prenumerera inte så får ni gärna göra det. Så ses vi nästa gång. Det gör vi. Tills dess får ni ha det så bra. Toodaloo!